15:52. Det tar 20 minuter att svetsa samman två rör. Hur lång tid tar det att svetsa samman fem rör? Vi måste förstå. Och vi har här svetsa samman. Det tar 20 minuter. Dessa rör. Om vi behöver ett rör till. Det är 20 minuter. Ett rör till. Det är 20 minuter. 1, 2, 3, 4. Ett rör till. Det är 20 minuter. Som ni ser här, vi behöver bara sätta ihop 4 gånger egentligen. Så har vi 20 multiplicerat med 4. Så har vi 80 minuter. Så har vi förstått, det är jätteviktigt. Vi har planerat, jag har planerat genom att rita. Gör beräkningarna från ett resultat. Värdera, är det rimligt då? Jag tycker det, därför att jag kan inte svetsa en gång till. Då har jag svetsat 6 stycken istället. Bara 5 behöver vi. Om man vill omvandla den här så har vi 60 minuter och 20 minuter. Det är också mitt 80 minuter. Och 60 minuter är en timme och 20 minuter. Så 80 minuter är en timme och 20 minuter. Om man vill omvandla i timmar och timme och minuter.